Sådär. Här kan jag göra på lite olika sätt. Jag ska ge ett exempel på en andragradsfunktion. För vilken gäller att funktionen har ett minsta värde när x är lika med minus 3. Jag tänker mig bara skissa upp en tallinje här. Här har jag minus 3. Jag kan ju tänka mig att jag har en funktion som har ett nollställe vid x minus 5. Och så sen har du ett annat nollställe här vid x eh, minus 1. Så där. Och sen så skriver jag de här båda nollställena i faktorform som en funktion. I är parentes. x plus 5. Så där. x plus 1. Så. När jag utvecklar den här så får jag ju en positiv X2-term. Så det här är ju en glad gubbe, alltså har jag en minimipunkt. Och den här parentesen den är ju 0 när x är lika med minus 5. Och den här är 0 när x är lika med minus 1 symmetrilinjen ligger ju mittemellan de här båda nollställena, alltså vid minus 3. Så här så har jag ett minsta värde när x är minus 3. Så det där är ett alternativ av funktion. Då. Ett annat sätt att göra det är att till exempel tänka sig en, en funktion som har en minimipunkt som bara i princip touchar den här Eh, touchar den här linjen här som inte går ner. Så kan jag skriva den så här. X plus 3 i kvadrat. Sådär. Den här är också då en positiv x2-term Så jag har en minimipunkt. Och den här blir noll när X är lika med minus 3 Alltså så har den sitt minsta värde där. Då. Så det där är ett annat sätt att skriva. Det finns eh, säkert fler som ni kommer på.